Hej allesammans och välkomna, gud vad jag skriker. Hej allesammans och välkomna till ytterligare en kalenderöppning. Och idag ska vi öppna den här. Det här är Man Stuff by Technic. Och jag köpte den här på Gekos Ullared och jag ska öppna hela den med er här och nu. Jag har öppnat över 95 adventskalender redan på min YouTube-kanal, så det finns definitivt något för alla. Så glöm inte bara att prenumerera. Resten av året gör jag jättemycket skönhetscontent och massa annan rolig content som ni definitivt inte vill missa. Nu så ska vi öppna den här. Det här är alltså en mans, eller en kalender som är marknadsförd till män eller karar, personer med skägg, icke-binära, kallar det vad ni vill. Och I'm very excited. Den här var väldigt billig, jag köpte den på Lidl för runt 150 kronor. Och låt oss hoppa in. Lucka nummer ett är Post Shave Balm. Oj oj, 30 ml Post Shave Balm ifrån Technic. Åh, gud vad den här luktade gott. Nu rakar sig ju inte min fästman för att han har skägg, men det står att det är en apply to shaved skin. Exciting. Ska vi se om jag kan trycka in så jag vet vart jag har varit kanske. Jag vet inte riktigt hur jag ska ställa den här för att ni ska se någonting, men ni kanske inte blir det. I lucka nummer två så är det en face wash. Jag ska se här. Men gud, kom igen, det är en face wash för ansiktet då alltså. Luktar också jättegott. En 30 ml, ingen jättestor storlek, men det är ju en väldigt väldigt billig adventskalender. Lucka nummer tre, där är en hand wash och den är ju väldigt väldigt liten, men smidig att ta med kanske. Det är en hand wash som luktar precis likadant som face washen. Det är lite oroväckande för det borde inte vara så mycket parfym i ansiktstvätten tycker jag, men söt ändå. Jag har ju öppnat väldigt mycket olika kalendrar och nu idag så har jag haft ett litet maraton med inspelning på massor av kalendrar från Ullared, GKs och Dollarstore och så. Så glöm inte bort att kika på dem ifall ni är sugna på den här prisklassen utav kalendrar. Lucka nummer fyra har vi här borta. Och där är det en liten, är det en tandborste? Nej men, det är det tror jag. Vi ska se. Det ser ut att vara, det är som en resetandborste. Hur smidigt som helst, hur käckt som helst. I love that. Det var en jätterolig grej. Den här ska jag 100% spara tills vi ska någonstans. Super, super roligt. Femman är precis över. Och där har vi en muscle soak. Jag vet inte ens vad det är för någonting. Pour under warm running water. Muscle soak. Är det som en... Åh gud vad gott det luktade. Är det som ett badskum då typ? Eftersom man ska lägga det i badkaret typ eller? Är det någon som kan berätta för mig vad en muscle soak är för något? Luktade sjukt gott i alla fall. Wow. 6 och 7 har vi här nere. I lucka nummer 6 så har vi... det är alltså en bath lily. Jag ska ta upp den ur plasten som ni ser. Kom igen. Eller ska jag inte det? Nu ska vi se, där poppade den. Det är alltså en sån här liten bath lily, ni vet, som man kan tvätta sig med tvål och vatten. De här är väldigt små, jag föredrar en väldigt stor och tät sån här, men det funkar ju ändå. Det måste jag säga. Nu ska vi se, 6, 7 är bredvid. Och där har vi, emery boards. Det är alltså små nagelfilar. Det är alltså små nagelfilar. Varför heter det emery boards? Är det nagelfilar? Ja, det är det. Väldigt oklart. Kallar det nagelfilar liksom? Är det för feminint eller? I don't fucking know. Lucka nummer 8. Det är ingenting i nummer 8. Men jag kan berätta att det är en pincett som ska vara där i. Och den har väl säkert bara åkt ner här. En våning ner gissar jag. Men den kommer då att hittas senare. Lucka nummer 8 är en pincett. Och lucka nummer 9. Soap, frågetecken. Ja. En liten hård tvål. En liten soap. Inga konstigheter, det är sånt som brukar vara i kalendrar. I den här kalibern, jag vet inte riktigt vad jag ska säga liksom längre. Har ni sett många av mina kalendervideor så vet ni ju det. Att det är liksom, jag kan inte säga så mycket om de här manskalendrarna heller. Där har vi en ihopfällbar. Gud, jag gillar hela konceptet med ihopfällbar. Det är en kam och en borste. Kolla. Borste.
Oh, wow, den här skulle jag ju ha i handväskan. Den här ska jag spara och lägga i min handväska. Och så är det en kam på andra sidan om jag vill ha mer kammat hår, okej. Okay. I am keeping that, 100%. Den och tandborsten, älskar sånt. I love it. Vad har vi här nere i hörnet? Där har vi någon liten flaska. Shampoo har vi fått. Så kaurorna kan lukta lite gott i håret. Bra, shampoo. Vad ska jag säga? Lucka nummer 12. Det är en fotsten, frågetecken. Det här är, jag tror att det här är en sån här som man skrubbar med, typ på fötterna och så. Men jag är inte helt säker. Jag tar inte gift på det. Har ni någon annan idé vad det är för någonting så får ni lämna vad lucka nummer 12 är för någonting här nedanför. 13. Där har vi en nagelklippare. Det har jag tänkt på när jag öppnat en annan billig och så innan, sån här manskalender eller sånt som marknadsför till män. Det är mycket såna här tillbehör, alltså klippar och sånt, medan i kvinnokalendrarna, alltså de som marknadsför traditionellt till kvinnor, de är det typ så här ruttna nagelfilar och jag vet inte. Jag får inte bort limklutten där, men det är en liten sax, jag vet inte vad jag ska säga om det. I can't be angry about that, antar jag, när det är en så billig kalender. 14. Shower gel. Luktar också jättegott. Nej. Jag slängde iväg korken åt Fanders. Oh why? Jag har spelat in typ 5 såna här billiga kalendrar idag. Jag tror att den här är sist ut. Nej, den är inte sist ut förresten. Det är en till efter den här och jag tror inte att jag tappat så mycket idag, så jag får väl ta det som en vinst. 15 är det dags för. Oj då. Det är en bath fizzer. Jag slet upp hela skiten. Det här är en den luktar jättegott. En bath fizzer from a man stuff. Why not? Badbomb alltså. Eller en fizzer. It's fine, den luktar jättegott. 16 har vi här nere. Body scrub har vi fått där. En liten skrubbig luring till kroppen. De flesta sakerna är plomberade, vilket jag älskar. Då behöver man inte vara orolig över att man har pillat på dem. Body scrub. Skrubbelig skrubb. Skrubba dina synder bort. Nu ska vi se här, 17 då. En kam. Vi har redan fått en kam. Hur många kammar behöver vi då? Kom igen. Lite mer kam då. Jag är så kammad i håret nu efter allt det här. I love that for us. Så stilig är jag. En liten kam i alla fall. Nu ska vi se, min fästman brukar använda den där kammen. En sån där typ av kam till sig. Jag kanske vill ha en ny. Så har vi en till soap. Hård soap. Det var ju lite tråkigt att vi fick exakt samma sak gånger 2. Liten soap, but it's fine, it's very cheap. 19, där har vi en body lotion, det har vi också fått. Nej, vi har fått scrub innan, eller? Post shave balm och body scrub har vi fått i den här. Och de, jag antar att de luktar likadana, typ de här som är i samma färger, liksom. Är det fine? Det var 19, hörni. Jag drar igenom det här fort, märks att jag är lite trött på de här kläderna, eller? Det här är en nagelborstare. Utmärkt, jag har en sån här vid mitt badkar. Nej, jag har inget badkar. Vid min bad, vad heter det? Sink. Jag köpte faktiskt nu när jag var på Ullared och köpte de här kalendrarna. En lite större som verkligen kommer åt överallt. Älskar sån här, använder varje dag. Superviktigt för att få bort bakterier och så under naglarna. Och sådär, och det behöver ju män också. De har ju också naglar. 21 har vi en hand och foot lotion. Då undrar jag, luktar också jättegott, just precis som de andra. Men jag vill ha fotkräm som luktar pepparmint och det gjorde inte den här. Men hand och foot lotion. 22, we are searching for you. Nu rider jag något bakom mig. 22 här uppe, det är en sax. Som sagt, mycket sådana här typer av verktyg i de här kalendrarna. Det borde vara dyrt att göra en sån här sax, tycker man ju. Men det kanske det inte är det. 23, näst sista. Det är badsalt. Det är badsalt. Alltså sånt man slänger i badet för att få lite fiss, lite doft, lite tjupa tjupa. It's fine. Sista luckan då, lucka nummer 24. Det är i alla fall ingen ölöppnare den här. Det är en shaving cream. Och det var väl ändå en ganska rolig grej. Jag tror att de flesta med skägg
eller som har skäggväxt helt enkelt, alltså kanske ofta rakar. Typ som Fredrik rakar ju en del liksom typ ner på halsen och så, så att det ska se stiligt ut, då behöver man ju lite sånt. Jag tyckte att den här var trevlig, alltså precis nu i dagarna så har ni fått två stycken såna här billiga. Ni får jämföra dem och tycka vad ni är bäst. Den finns som sagt på Gekos Ullared och på Dollarstore, tror jag. Inte helt säker, men det här är i alla fall Gekos Ullared. Och jag hoppas att ni tyckte att den här videon var rolig, trots att jag har börjat ge upp nu. Glöm inte bort att kika på mina andra adventskalenderöppningar. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!